Välkommen till Karis kommunikationer. Jag sitter här med mina vänner Ari och Piotr. Och idag ska vi sämta lite om öl. Ja, vilket fordon går bäst på etanol? Jag vet inte. IPA-traktor. Ja. Varför blev snömannens öl så dålig? Jag vet inte. Han smalt. Ja, varför är det gratis att besöka alla bryggerier? Jag vet inte. De har många olika gäster som brukar bra här. Ja, vilken är katternas favoritsprit? Det är den där med fiski. Yeah. Varför är det så dåligt att åka skidor i Belgien? Jag vet inte. De har sådana där trappister. Yeah. Jättedåligt att åka skidor på. Vilket är landskapsdjuret i Sverige, ett minsta landskap? Jag vet inte. Det är den där Ölanden. Ja. Yeah. Yeah. Ja, det är sant.